vers 30-31 står det så här. Se till de troende männen att de bör sänka blicken och skydda sina privata delar. Det leder till större renhet i deras liv. Gud är underrättad om vad de gör. Och se till de troende kvinnorna att de bör sänka blicken och skydda sina privata delar och inte visa mer än sina behag än det som redan är synligt. Låt dem därför lägga en del av sin huvuddubb så att den täcker kvarnen. I Surah Al-Ahzab, vers 59 står det så här. Gud säger till Muhammed sallallahu alaihi wasallam, se till dina hustrur och dina döttrar och till alla troende kvinnor att ta jalbab på sig när de går utanför hemmet, så att de blir lättare igenkända som anständiga kvinnor och undgår att bli ofredade. Alltså om kvinnan befarar sig att bli antastad, ofredad, bli missuppfattad, då kan hon ta jalbab på sig för att slippa trakasserier. Vad är jalbab då? Jalbab är en slags rock som liknar de rock som läkare, sjuksköterskor använder i sin tjänst. Utmanande klädsel kan ju leda till våldtäkt och andra obehag som man har även sett många gånger här även i Sverige. Att bära en heltäckande tält begränsar kvinnans frihet och utveckling. Allt som hindrar kvinnan att arbeta, studera och stå på egna ben är oislamiskt. Det är en svensk muslim som heter Mohammed Knut Wanstom. Han har översatt Koranen till svenska och han resonerar lite grann om den här slöjan när han ersätter. Så han använder khimar. Khimar är det ordet som används i verserna om slöjan. Så han säger att det betyder huvudduken som arabiska kvinnor före och efter islam hade för vana att fästa över håret. Enligt tradition bars denna huvudduk mer eller mindre som prydnad, löst hängande ned på ryggen, och eftersom kvinnodräkten enligt då rådande modet omfattade ett fram till djupt urringkliv, det vill säga som lämnade bysten delvis nakna. Därför uppmanas kvinnorna här att dölja bysten med en del av huvudduk. Och jag tycker att det är en rätt tolkning. Jag ska titta lite grann på månggiftet, vad Koranen säger om det. I Surah Al-Nisa står det så här. Om ni är rädda att inte kunna behandla de faderlösa med rättvisa, ta då andra kvinnor som är tillåtna för er. 2 eller 3 eller 4, men begränsa er till en enda om ni inte tror att kunna behandla dem alla lika. Att behandla dem alla lika är inte så lätt. Därför Gud förklarar det här i samma sura, Al-Nisa, vers 129. Det är inte möjligt för er att ge era hustrur lika behandling i allt, hur uppriktigt ni än önskar det. Gud själv säger att det är inte möjligt för er att behandla lika, och det ser ni hur svårt det är. Då ni själva kan dra slutsatsen där. Det visar att mer än en fru är tillåten endast vid mycket speciella fall och är väldigt restriktiv. Villkoren är nästan omöjligt att uppfylla. Gud vill inte försvåra livet för människor, utan underlätta. Ett förbud skulle försvåra livet och orsaka lidande för många. Det är en annan sak att påbudet missbrukas, men man kan inte klandra islam för det.
En annan fråga som är väldigt diskuteras är att kvinnor är mindre värda än män. Jag ska belysa lite här vad Koranen säger om det. På flera ställen har Koranen behandlat frågan, bland annat Al-Imran, Al-Ahzab, Al-Nahal och Al-Nisa. Och kontentan av alla de här verserna är: jag ska inte låta någon av er som arbetar och strävar, vare sig man eller kvinna, se sin strävan gå förlorad. Ni alla är av samma rot och ska lönas på samma sätt. I Surah Al-Hujurat säger Allah till människor: vi har skapat er av en man och en kvinna, och vi har samlat er i folk och stammar för att ni ska lära känna varandra. Inför Gud är den av er den bästa, vars godfruktan är djupast. Gud vet allt och är underrättad om allt. Vi ser att Koranen är mycket tydlig i frågan om någon människas överlägsenhet eller underlägsenhet. Det enda för någon persons överlägsenhet över någon annan är fromhet och rättrådighet, inte kön, hudfärg, nationalitet eller social ställning. Oftast hänvisar man till att kvinnans del i arvet är hälften än mannens, och att 2 kvinnor är lika med en man i vittnesmål. Det är riktigt, enligt Surah Al-Nisa får en dotter hälften så stor andel som sin bror. Och detta beror på att ekonomiska fördelar som kvinnan har fått, framförallt männen i äktenskap och familj, har en social motsvarighet. Man har större ekonomiskt ansvar än kvinnor. Man har huvudansvar för att försörja sin fru och barn. Dessutom är han kanske tvungen att försörja sina föräldrar, syskon och släktingar. Kvinnan däremot är befriad från det.